Hej! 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 Jocke och Björn här igen. Vi har ju samma möten hos oss ibland. Ja, det händer många gånger faktiskt. i veckan. Ja, det gör det. Och ibland har vi stora möten också. Då är hela företaget eller... stora möten. Vi pratar tydligt! Och då, när man har dem där, så då kanske man vill som vd eller någon vill prata ut till många eller vad det nu kan vara för någonting. Eller du kanske har till och med som vi har kontor på många olika ställen. Ja. Då skulle man kunna göra så att man ställer upp den bärbara datorn som du står och pratar med och så har man inbyggda kameran i den och sen så och mikrofonen i datorn faktiskt. Absolut. Och sen så hoppas man att de som inte är på kontoret utan sitter ute på andra kontor att de har tur så att de hör och ser vad som händer. Absolut. Men du, jag har hört rykten om att man skulle kunna göra på andra sätt också. Har du hört rykten? Kan man tänka sig? Ja, på internet. Du har hört dem ifrån. Men kanske i våra show notes där borta. Wow! The Magic Sauce. Avantgarde. Ja, precis. Nej, men så här är det. Att det är inte helt ovanligt att när man har kontorsmöten, all staff meeting, kalla vad man vill. Så det vanligaste är att då streamar vi det på, vi bjuder in mötet, vi skickar en inbjudan i Skype till alla och så får man gå in på det mötet. Och det enda man ser är presentationen som delas. Med lite tur så finns en sån här puck liggande på bordet. En jabbra-puck och sen så har man lite sprakigt ljud beroende på vart den här står i rummet. Det är inte helt ovanligt. Nej. Och det är jättekul när den som presenterar. Som ni ser här på presentationen, alla sitter och bara, nej vi ser inte den. Vi ser knappt presentationen. Men okay. Ja. I Teams så finns det broadcast-möjligheter, alltså det finns en liten livesändningsstudio inbyggt i Teams. Så när man skapar ett nytt möte, då kan man välja en livesändning, skapa en livesändning eller broadcast eller vad det nu heter på utrikiska. Utrikiska? Ja, men det man får då är att då skapar man en liten produktionsmiljö. Så då har man en som är producent och då får du upp det här att här du får upp separata rutor så det ser ut som en liten proffsstudio. Här är det vi sänder ut och så har man ett prepp-ruta och här kan du säga här är nästa bild så där kan man lägga in, här ska vi in med någon som sitter på distans och då kan man lägga in den bilden där och sen när man switchar över då väljer man, nu klipper vi in den. Så det är så här, kamera 1, kamera 2, det är lite sådär. Okay. Och då kan du också välja att men nu vill jag att det ska synas kameran och presentationen på samma bild. Just det. Så du kan mixa det här redan direkt då, så du får picture in picture och allt det här. Ja. Så ofta så har man en som är producent och sitter och håller ihop vilken bild ska vi ha. Och det behöver ju inte vara liksom kamera 1, kamera 2, kamera 3. Utan det handlar om att nu pratar Björn, han står i rummet. Då har vi kamera på dig och så har vi presentationen, mixar vi det. Sen kommer jag in som sitter i vårt kontor i Göteborg kanske. Och då sitter jag med en liten kamera där kanske. Och då bara byter man då, nu tar vi Jockes ström istället och trycker ut den. När man ställer en fråga eller liknande? Ja. Och då kan man, ofta är det de som presenterar, man har presentatörer på flera ställen så kan man då ta in deras bild i strömmen och så väljer man vad som ska ut till alla andra. Så behöver man inte kanske skicka alla människor till samma ställe bara för att man ska göra en... Det är fantastiskt. Men det finns jätteavancerat, du kan koppla till avancerade studiolösningar så du kan ha massor av kameror och då har man det innan, en codec som gör om allt det här och så kan man pipa in det direkt in i Teams också, så det går att göra jätteavancerat. Men det finns väldigt enkla saker. Så man kan börja någonstans och se... Ja, och dessutom kan du då få en chattström som också lever där, så du kan ha någon som är moderator och ta in frågor från alla. Så folk kan skriva in frågor under mötet och så är det en som kan läsa, just det där, så tar man upp och svarar på det. Och det brukar vara populärt. Mötet sparas i Microsoft Stream så att man sen efteråt så finns det tillgängligt. Ja. Så broadcast i Teams, livesändning i Teams. Och kör man stream och man kör på engelska så kan du ju faktiskt få textning på det också. Ja, och det funkar på svenska också, fast textningen blir inte så bra. Den blir annorlunda. Den blir jätterolig. Ja, det blir den. Där vissa språk kan du välja vilka du vill ha textning på till exempel. Jag älskar att man kan få på Klingon kan man få som textning faktiskt. Och det säger väl en hel del om hur stort svenska är som språk? Svenska finns också faktiskt. Du kan välja att översätta till. Men Klingon är större? Det är garanterat. Så om du säger hej då på Klingon nu så... Nej. Ja, då gör vi det. Då säger vi Team Broadcast, bra grej. Och så säger vi hej då! Hej då!